Jag tycker alltså för hockeyns popularitet och spridning över hela världen, men också i Sverige givetvis, så är en turnering med de bästa alltid den bästa reklamen sporten kan få. Och därför är ju drömmen att var fjärde år spela ett OS med de bästa och var fjärde år ett World Cup of Hockey med de bästa. Då skulle man få en stor turnering varannat år. Det tror jag är jätteviktigt för hockeyns utbredning och hockeyns popularitet. Det är som konkurrens från många olika idrotter och annan verksamhet idag. Så att, och människor vill se de bästa. Varje gång det har varit de bästa inom ishockeyn så blir det ett enormt intresse i Sverige men också över hela världen. Så att, jag tror för hockeyns skull så är det ett måste på många sätt.